Ja, nu är det dags att avslöja din födelsedagspresent, Björn. Ja. En tattoo! Ja! Du är lycklig, va? Oh, ja. Jag har bokat tid. Jag tänkte att du kunde göra någonting så att du minns mig. Ja. Kom nu. Det är mycket spännande här. Vad ska du välja för någon? Du, jag vet inte om jag vill ha någon tatuering överhuvudtaget faktiskt. Inte. Det är ju en present. Du får välja. Du kan ju inte välja att inte ta någon när man får en gåva. Jag kan tänka mig en sån här svala, kan jag tänka mig. En svala på... Vad ska du ha en liten svala? Vad signalerar det då? Att du liksom inte örker någonting eller att du spelar bas i ett coverband eller vad? Du törs ju inte. Törs jag väl. Det är det du försöker tala om för mig nu här. Jag törs. Jag tar den här dödskallen, ja, fast stor om det går. Ja. Så kan du välja vidare. Det finns, ja. Varsågod. Här. Här ska jag ha. Här är vildsvin här. The wild swine. Det blir bra för mig här. Hela framsidan. Wild. Är han igång där, du? Mm. Är det ont, eller? Nej! Ja. Det är skönt! Vad skönt! Det är som spa! Ja. Fast det gör lite ont, eller? Nej, för mig är inte det här någon fara, vet du. Det är vardag för mig. Hej, Macarena! Det är, men annars är det liksom... Det är som att vända ut in på sig själv ungefär och blåsa ren sig med gasol. Och sen sätta ihop igen. Där är jag lite grann nu. För mig är det skönt. Det är snart du nu. Ja. Men det här törs inte du, Björn. Det krävs lite faktiskt. Men det är skönt. Jag ska ha en stor örn över hela ryggen. Ja, samma är det. Sen. Nästa gång. Björn! Du, vi nöjer oss där. Det räcker. Men du är inte klar än. Nej, det är möjligt. Men jag tar en halv nu. Det blir bra.